Ja, varför är ens du med i varje video? Vad är med trollet i bakgrunden, snälla? Du har ett virus, tror jag. Riktigt ont. Det finns inte. Jag syns bara för någon som vill. Vad fan? Men gud, så trevligt att du kommer hit! Borsta bort mitt jävla ansikte. Måste hjälpa mig, jag är skittråkig. Jag måste ha med dig i varje video för att vara rolig. Hejsan! Nu har jag inte filmat på några dagar, så ni har missat ganska mycket. Jag har fått hem ett par stolar. Sexy. Jag har en till här, men den sitter så. Just det, jag har ett bord också. Jag frågade er på Instagram vad ni ville jag skulle ha för bord. Alla sa runt, men... Ja, exakt. Alla sa runt, så jag tänkte att... Nej. Men vad fan, alla jävla influencers har ett runt jävla bord. Varför? Alltså det här är mer praktiskt. Det är de här stolarna också. Ja, alltså nu är det här, de här är inte på de här stolarna. Men de här fick jag också hem, jag beställde såna här stolar. Så de är ju ganska fina, men de passar bättre till det här bordet tycker jag. Men sen om jag vill ha ett runt bord i framtiden så kan jag fixa det. Så här ser det ut. Fan, om man såg hur jag hoppade bakom kameran. Och sen har vi målat stolsbenen till de här stolarna. Men det gick lite fel här för att... Ja, alltså vi har ju satt dem så här så det inte ska liksom trilla ner på undersidan. Men ja. Vi ska lägga ett till lager av en annan färg nu. För det här var bara underlagsfärgen. Det är ganska mörkt så det går typ inte att täcka. Vi måste ju byta den, men hur ska vi byta den utan att få färg fan överallt? Alltså igår, fy fan, det kom ju färg den här överallt. Den här var ju fel att sätta på bara. Jag bara, det kommer bli så jävla jobbigt. Du överdriver. Vill du bara ha en titel till min video? Så jävla jobbigt! Vad i helvete, sätta på det. Ja. Säger alla som sätter på mig. Nu ska vi mota. Ja! Bara dra den över ansiktet så har du ditt ansikte klart. Och dessa gillar jag inte, vet du varför? De är ingen sån här hask till skärpet. Jag kommer inte spilla mina färger. Jag kommer att se mig filma lite. Får jag känna som en riktig youtuber när man filmar närbilder? Smål är inte ens bra. På min handling. Nu är vi done. Jag tycker ändå det blir bra, men det kanske är så att vi behöver ett till lager. Ni säger att de var bruna innan. Jag tycker ändå det är bra att jag valde att göra detta själv, för hade jag velat ha vita ben till stolarna så hade det blivit mycket, mycket dyrare. Mm. Så det är skönt att man kunde lösa det så här istället, det är lättare. Nu ska det här torka i 2 timmar. Ska vi göra nu? Det finns så mycket att göra så man vet inte vad man ska göra. Ska du köpa nattduksbord eller? Kanske nattduksbord. Alltså jag vet inte vad jag vill ha. Nej. Sänglampor vill jag hitta med typ lite gult ljus. Så ska jag se ifall sängen lyckas bli lite beige. För er ser den mycket, mycket beige ut, men den är jättegrå. Stolarna är ju beige jämfört med sängen. Ställer bredvid, för det här är ändå beige. Och det var typ så den såg ut i affären. Så ni ser ju, det är ju... Alltså, det är jättemycket skillnad. Ah, men nu åker vi på upptäcksfärd. Ja, men vad fan! Varenda gång. Fan. Vem är så? Du är den enda jag känner som använder det här låten. Every day we make it all right. Gotta stay cool. I'm Mr. Cool.
ett nattduksbord. Jag känner mig som ett nattduksbord idag. Känns som vi är stammisar så här. Så du kollar på ett nattduksbord? Ja. Och Tova är lite sugen på det här. Ja. Den ser bara... Alltså, den är ju bara basic, men alltså det är ganska bra. Den är basic, men jag tycker det är fint. Jag tycker det är fint när den är basic. Det är lite så här classy ändå liksom. Jag har aldrig haft en säng på det hela mitt liv, så jag har aldrig behövt det. För jag lägger ju alltid sängen. Vanligt hittar vi ju ingenting. Vi hittar inte en enda fin vägglampa. Nej, de hade väldigt dåligt utbud. Alltså de hade sjukt dåligt utbud på lamporna. Men IKEA har ganska många lampor. Ja, vi kör till IKEA. Vi kan gå igenom snabbt till lampsektionen. För det är lördag, så jag antar att många är där. Ja, du körde ju ut med halva bilen, så du kan ju för fan inte stanna då. Och jag kör nog... Ja, just det, jag kan inte. Alltså fan, det här är en sån jävla dag som jag brukar stanna hemma. Men snälla, fick man inte Jesper som liten eller? Det ser ju riktigt smockat ut vid ingången. Borde väl inte vara smockat i alla jävla sektioner? Nej. Eller, nej. Vi båda bara sitter kvar och bara så... Om man inte käkar när man är på IKEA, då har man förbrukat sin... Eller vad är det? Jag såg en meme. Då ja, jag vet att du såg en meme. Alltså, du vet, man hör på det när du har snutt dina grejer från memes. Ja, vi går bara hit och hit, men vi köper aldrig något. Nej. Jo, sist köpte du lite grejer. Nu fick jag med dig frans här. Det var ju... Nej! Den har haft i min bil så länge. Ja. Det är nästan så här... Nej, jag måste slänga den här så den kommer med tillbaka för att den har varit med så länge. Så jag känner igen min bil när jag ser en frans. Så nu undrar varför jag är lite tråkig och lite trött. Så är det för att jag är det. Ja! Jävla mycket människor. Det är helt sjukt. Oh my god. Så det enda den här vloggen kommer att stå av är ju... Ja, vi hittar ingenting där inne. Nej. Helt jävla ärligt, IKEA sög på en lördag. Det går inte att fokusera på någonting annat än alla individer som springer runt i varje... Individer? I varje kvadratmeter. Skiter det och jag bestämmer för att shoppa på nätet för allting. Så vi hittade skålar för 5 spänn, det var det. Det var de skålarna. Nej, men vi ska leta efter en buksnissäck. Så att du inte trashar sönder sitt hem. Ja, för att jag måste ta ut min ilska någonstans. För jag får panik när den ligger och kryper mina fingrar. Och jag måste bara... Finally home. Alltså idag var inte en bra dag för mig att gå ut. Jag kände verkligen hur jag bara inte ville vara i samhället idag. Det var ingen buksnissäck. För när jag stod och kollade på den, jag satt och funderade. Bara, fan, ska du köpa den? För jag testade den. Den är så bra. Så det... Och jag tänkte flera år att jag ska skaffa en buksnissäck. Men när jag stod där så jag bara... Vem är jag ens? Ska jag lägga över 1000 spänn på någonting att slå på? Bara för att jag är arg. Svaret är ja. Men jag orkar inte lägga pengar på det idag. För jag vet fan inte vad den ska vara ändå. Men jag köpte lite grejer. Vi gick inom ÖB. IKEA gav mig inte så mycket. Så jag hittade bara den här dörrmatten för 10 spänn. Jag hittade faktiskt en vit barnsmatta som jag letat efter. Alltså länge så. Så den ser bara ut så här. Vi kan ju sätta dit den. Så kan ni ju se. Så. Ja, fy fan. Det var fult det blev. Ja, den där ska ju inte vara där. Skitsamma. Sen köpte jag bara, ja som ni såg, de här 4 skålarna. Sån här stålgrej, för jag brände en av mina kastruller här om dagen. Och det liksom, det går inte bort. Såklart, jag brände det första jag gör när jag ställer mig och använder spisen. Sen köpte jag bara 2 tårschampo för att jag är beroende av det. Vänta, har jag åkt här. Och de här benen ska snart målas 1 till lager, tror jag. Eller, behöver jag kanske inte, men det var ganska kul. Stämt ut min vattenkokare, det har jag fan inte gjort. Jag ska försöka hitta vägglampor på nätet istället. Löser sig nog. En ny dag och mitt hem börjar se ut som ett hem. Mina stolsben är målade och klara, ni ska få se mitt resultat. Snart får ni se. Jag bara vänder kameran lite sakta, men snart så... Här är då resultatet, jag fick måla benen. Ja, först var det 1 baslager och sen så körde jag 2 lager med den andra färgen. För det blev lite så när jag lutade dem, jag hade ju en sån här kartong. Lutade dem på kartongen så blev det blev lite ojämnheter. Men skitsamma, det är ett par jävla ben, det är ingen som kommer se det där. Antingen så kan man ju ha bordet på detta hållet eller så har man det på andra hållet. Så det är stolar där och stolar där. Sen så hade jag tänkt att ha typ en snygg möbel här och sätta några foton eller något eller någon spegel eller jag vill
vet inte. Så den här delen används ju inte nu för att jag har beställt en soffa. Jag vet inte om jag har sagt det till er. Jag har i alla fall beställt min drömsoffa. Alltså helt ärligt talat, jag kunde inte släppa den. Jag bara kollade på soffor överallt. Hittade ingen som jag gillade och sen hittade jag den här på nätet. Jag bara, precis allt jag ville ha. Jag bara, nej gud. Kunde inte släppa den och så drömde jag om den och allting. Jag bara, okej, skitsamma, jag beställer den. Det får ta liksom 6-8 veckor. Jag skiter i. Jag väntar på den. Allting kommer bli mycket bättre när den kommer in. För då ser jag ju allting i helhet. Så antingen så kommer jag ha en sminkkamera där. För jag trodde det kommer bli över jättemycket plats där. Eller så har jag den här. Och den här tvn kommer inte stå här, det vet ni. Kommer i alla fall inte ha något jävla kontor som alla youtubers har. För så jävla hurtiga är jag inte, alltså. Nu är det då i alla fall att jag ska bygga ihop ett sängbord. Här är det. Jag har redan byggt ihop det, jag ska visa. Eller jag och min pojkvän gjorde det för att... Ja, alltså jag stod och stirrade på den där jävla beskrivningen i literally om typ 30 minuter och jag fattade inte hur man skulle göra. Alltså det var någonting skumt med den där lådan. Alltså den är jätteskum, men så här ser den ut. Ni har säkert sett, alltså det är bara basic från Ikea. Jag vet inte om ni var med när jag köpte det, jag minns inte. Nej, det var inte. Man kunde ändra sån här knapp i alla fall. Men lådan går inte ut helt. Alltså jag tycker det är lite större för att... Eller ja, du når ju skitsamma. Varför? Fan vad man ska klaga på allt hela tiden. Sen har jag tänkt lite, för jag sa ju att jag skulle fixa sänglampor där och där. Jag funderar om det inte är snyggare om jag har någonting i ovanför sänggommen. Jag är inte så bra på det här med inredning, man. Så att, Men just det, jag måste visa. Jag har fått mina balkongmöbler. De var ett helvete att bygga ihop. På riktigt hade jag inte haft min pojkvän här, så jag hade inte klart det för att det var jättekonstigt. Den stackars grejen där. Den är inte hållbar. Och knas skruv, för den gick inte igenom. Alltså den var så här, lite små skruvar med lite större skruvar. Men det var liksom inte uppenbart vilken som var vilken. Och vi fick ingen bruksanvisning på den. Så vi bara ljusade oss fram. Så den ska man inte sitta i utan bara ha benen på. Här ser det i alla fall ut på min balkong än så länge. Så det är bara en sån här soffa och ett bord. Alltså det här bordet är så mycket större än vad jag tänkte. För mobilen såg det inte så här stort ut. Men så här... Sen vet jag inte vad mer jag ska... Alltså just de här mattorna, de kommer kanske inte vara där. Så jag har bara slängt in dem här nu för jag har ingen aning. Kanske jag hade tänkt att ha en hängunga. Eller en sarkotek, en hängunga. Vad tycks? Men nu tänkte jag bara bygga ihop det andra sängbordet så får jag det klart. Saxjäveln. Jag har redan gjort detta en gång så det ska inte vara så jävla svårt. Så då är jag... Alltså jag måste bara, har ni utlevt det här med Ikea-skrejer? Kanske med andra skrejer också, men... Alltså, till exempel den här pallen. När jag byggde ihop den här delen, alltså benen, vi fick dem separat. Så det enda jag byggde ihop var den här och den här typ. Ändå lyckas de bli så här. Alltså jag fattar inte. Det var bara en liten parentes som jag ville inflika med för det var så jävla viktigt. Alltså, mina fingrar luktar styrt. Jag höll i detta, det smakar verkligen... Det luktar verkligen kräksmaken. Ni vet när man får upp såhär... Spya i halsen. Alltså exakt det där. Vilken, bara ta någon och hoppas på att den passar. Alltså varför känns det alltid, alltså man får alltid komplex över sina jävla fingrar när man håller på med sånt här. Man bara fan vad feta de är, för det går aldrig, det kvittar hur små fingrarna man har, det går inte bara. Jag tror det här kommer gå jättesnabbt bara för att jag tror. Förmodligen varenda jävla grej jag bygger ihop nu i början av lägenheten kommer vara halvt sönderslagna när jag flyttar ut här. Men helt ärligt talat, oh my god. Bara in med dig, din fula fisk. Så. Åh, vad det är kul att skriva. Vad fan är skriven? Det är ändå typ lite terapi att göra såna här möbler. När det går bra då, alltså går det dåligt så är det ju fan allt annat än terapi. Första steget klart. Fan vad ful jag måste ut när jag bygger möbler. Jag bara... I just feel so awful today. Men det gör jag fan varje dag. Steg nummer 3. Oh my god, är det något jag älskar att göra? Då är det ploppa i sådana här, alltså. Det var något som yoga. Det är det gärna som jag kommer på sig som jag ska gå tillbaka ett steg och se ifall jag har gjort rätt. Nej, men vänta nu här. Men vem stängde boken? Nu är det något som inte riktigt stämmer. Men är du
tomterna. Äntligen min tur att få vara den där större grannen. Det går faktiskt gud, det börjar ju likna något nu. Dags för fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör. Det är slut på veckan, men jag har haft sommarlov i flera år. Så jag ser aldrig fram emot helgen, snarare att jag håller mig borta från helgen. Jag är tråkig, jag är så tråkig. Vem var det som gav mig min humor, för det var inte jag. Om jag bara hade varit rolig, om jag hade haft något viktigt att säga, kanske någon skulle älska mig. Vad är det för dag? Alltså jag har inte ens koll på dagarna för att jag är sämst. Okej. Vad fan gör du? Ja, du är från fjol rätt den här gången. Hallå? Okej, vad är det fel på dig? Kolla, nu blir det så här igen. Och då har jag fortfarande inte gjort benen i den. Det enda jag har gjort är att banka in de här grejerna. Okej. Okay. Det verkar som att jag bankat in dem här fel. Jag måste hela lådan hänga med! Skitsamma då! Dåligt, ostadigt bord! Samma hela jag är ostadig. Snälla inte den här lådan, jag vill inte. Mitt ena säng går fan vad lådlöst. Skruv. Ska den vara så här eller ska den inte vara så här? Kan man bara få ett svar av bruksanvisningen när man frågar? Jag får kortsluten gärna. Jag vet inte. Så ska den vara 100%. Nu har jag den. Så. Alltså jag har inget tålamod för att sitta här i liksom 35 år och skruva på riktigt. Jag från Vilma Kajsberg. Kom igen alltså. Oh my god, jag kommer... Oh my god, sluta nu, jag kommer smälla dig och skalla dig. Kanske det är muskler för det här, eller vad fan är problemet? Botten is nådd. Ja! Oh my god, hur får man in den? Så, men härligt! Men... Oh my god, nej jag kommer inte göra det här, jag kommer flippa ut på riktigt. Svettar redan av halva mitt jävla ansikte. Det här är sådana jävla möbler som hade kunnat komma som det är. Man behöver inte sitta och så heta, i alla fall lådan, kom igen. Snälla. Det var inga problem. Jag älskar att jag ser allting så omöjligt. Sen sitter hon där och gör det ändå. Lägg av! Okej, det här är mycket bättre än vad jag trodde. Alltså jag är ju en naturbegåvning på möbler. Nu går vi och sätter in den. Mina strumpor ska inte samlas under sängen bara för det är ett perfekt ställe för dem. Ett sängbord där. Ett sängbord där. Nej men härligt, vi ställer oss upp. Kan du säga liksom helheten? Ja. Jag känner mig helt lost, jag vet inte hur jag ska inreda här. Det känns som att jag bara lever här. Och jag har det som jag har det. Och det får vara så typ. Jag är så lycklig ändå så. Det här blir awesome. Hoppas i alla fall ni tyckte om det här, så hörs vi och ses i nästa video. Mua!
Mm.